Ja, då var det dags för nästa lilla grej. Då ska vi sy en symaskinshuv i tyger som blir mjukt och skönt för maskinen. Lite skydd och lite, ja, man är lite rädd om den. Ett mönster från Annie såklart, Undercover. Ett nytt mönster som kom nu, precis. Dessa tygerna har vi valt, som är med symaskiner på, såklart. Men vi börjar väl från början. Och då är det såklart att ni ska kvilta era tyger hur man nu vill. Detta tyget så har jag kört först efter vågorna så. Och sen har jag kört på det hållet och då blir det runda cirklar till slut. Inte 100% rakt och fint på baksidan, men det ser väldigt fint ut på framsidan. Och det är det viktigaste. Och så syr runt kanten. Och sen så när ni har kviltat allt så ritar ni ut. Och här på detta är det faktiskt viktigt att ni ritar ut det, för att har ni som ni vill ha det så det blir mönsterpassat och att det stämmer. Här har man ju rätt så stora mönster och det är ju snyggt om man kan få själva framsidan och gavlarna i samma riktning, om vi säger så, om man har något stormönstrat. Så rita ut. När ni har ritat så syr ni en 1/8 inch innanför linjen och sen skär ni. Så rita, sy, skär. Sen tar vi fram resten av delarna. Ni skär till allt som det står i mönstret såklart. Och sen ska vi börja med att stryka på det här tygflisselinet på baksidan. Det syns ju inte, det är svart här på svart. Men jag har strukit på SF101 på baksidan. På det som är till flap facing, till de här locken här ovanpå. Och sen ska ni även ha på bindingen, eller borden som ska vara där under bindingen. Men på borden ska det vara. Stryker på det, lägger det till sidan. Sen så gör ni med era bindingar. Och denna gången ska ni tänka på det att ni ska göra 2 remsor som är 2 inch. Men de ska vara på den här snedskrå grejet. Om ni tittar på ett mönster på sidan 4 så är det jättebra bilder. Och vill ni titta mer hur vi gör så titta på några av de tidigare filmerna. För där har vi rutan och vi visar. Men här ska vara 2 bitar som är 2 inch. Glöm inte det. Och sen resten är som vanligt. Och ni syr ihop dem till en lång. De som ni har ordinarie bredd på. Men de som ni har de smala, de låter ni vara som 2 remsor. Sen så ska vi göra vid fickorna. Och då börjar vi med fickan som ska vara fram till. Som ska ha den här bordkanten. Nu har jag valt en bordtyget som är till symaskinerna här. Alltså har den inte samma bredd som originalmönstret. Så att här har jag fått mäta ut. Men om man kör efter mönstret så mäter man från ovankanten och ner. Och drar en linje på tyget. Lägger sen ovankanten på borden längs med den linjen och syr en 1/4 inch ner. Jag har gjort 2 sömmar här för jag tyckte att den blev lite för smal först. Jag sydde bara en till och tänkte faktiskt inte sprätta för det hamnar på insidan så det kommer inte att synas. Så ser ni att man kan fuska lite grann även om man heter Anneli. Mm. Ni viker upp den. Ni syr en stickning i kanten och här uppe och i andra sidan så att den sitter fast. När det är gjort så ska vi sätta på blixtlåset här. Jag sätter 2 klämmor här så länge bara för att... Så. Och då tänkte jag visa på den ficka C. Hur ni ska sätta. För då har vi kommit ett steg till. Ni lägger alltså... Ni har ert tyg rätt sidan upp. Ni tar ert blixtlås med taggarna som ligger neråt. Det är rätt sida. Så rätt sida mot rätt sida. Låter blixtlåset sticka precis utanför er tygremsa. Syr fast den med lite drygt 1/4 inch. Alltså lite drygt 1/4. Syr över. Sen pressar ni till den. Viker ner den.
och syr fast den på baksidan. Och då ser det ut så här när den är nedsydd. Så tanken är här nu att ni syr på ett blixtlås i ovansidan där och viker över den. Sen syr ni på blixtlåset på den remsan som ska vara ovanför fickan, den som heter ficka, fickdel 1, alltså topp. Och det har jag gjort, så att då ska detta se ut som ett helt paket när ni är klara. Och detta är då ficka A i mönstret sen.